Jag ska bestämma tangens för vinkeln A och tangens för vinkeln B. Så då sätter vi igång. Vinkeln A, den har jag här. Och tangens, det är då motstående katet. Den står på andra sidan om den här vinkeln delat med närliggande katet. Så här har jag då att tangens för A är detsamma som 15 delat med 8. Sådär. Och 15 delat med 8, det kan jag ta och räkna ut. Eftersom att jag vet att 16 delat med 8 går två gånger, så borde 15 delat med 8 gå lite knappt två gånger. Så 15 delat med 8, det blir 1,875. Så antingen så skriver man det i bråkform, eller så skriver man 1,875. Sådär. Och så tar vi tangens för B, lika med, och då hittar jag B, den har jag där, så det är motstående katet, den här 8, och närliggande katet är 15. Så då får jag 8 genom 15. Jag skulle svara i bråkform, men om man vill svara i decimalform så kan man ju se hur det ser ut. Och då får man ju ett decimaltal som är oändligt. Det finns alltså inget slut på det här då. Så det är då ungefär lika med 0,5333. Det där svaret skulle jag inte svara eftersom att det här är inte är exakt, utan 8 genom 15 är det exakta värdet för tangens B.